Gå gubbar! Här, det är så två efter fem stycken står det alltså. Bort Edvin! Det är Edvin sexa. Det är Edvin sexa. Ja. Ja, Edvin sex. Ja, Elias är sju. Ta vi hem jobbet gubbar, ta vi hem jobbet! Hej forward. Gurra, bra. Bra gubbar! Ja! Härligt gubbar! Mycket bra! Snyggt! Då är det ingen forward gjort målet. Vad sa du? Efter hörna. Ja.